Hej, jag heter Annie Jonsson och jag driver Icke Ike tillsammans med mina kollegor Martina Sällstedt, Karin Wåhlberg och Siduri Poli. Och det vi gör är att vi hjälper egentligen företag att affärsutveckla genom digitala tjänsteutveckling. Det är den ena delen vi gör. Sen så utvecklar vi även våra egna tjänster. Och mycket av det vi gör, eller egentligen allt det vi gör, tar sin grund i att vi utgår från ett företag, eller vi utgår från ett samhällsproblem, eller vi utgår från ett användarbehov. Och då, som vi har ritat upp här, så kan man kalla det lite grann komiskt sett som en återvinningsmaskin. Vi utgår från en av de här modellerna för att på andra sidan få ut en långsiktig lösning på en ganska kort tid. Så allt det som pågår här idag på IDD, mycket startups, man kan säga att vi gör det fast för företag som en konsult, och även att vi gör det själva för lösningar som vi själva söker finansiering för.